Ja, två fredagsprogram som vi hoppas ska bidra till att ni tittar på TV2. Den grekiska serien börjar 22.20 följt av konsertfilmen med Paul McCartney 23.05 på fredag. Nu är det barnens tur att stå i centrum med fantasifulla förklaringar på ord. De tävlande ikväll presenteras av vår ciceron Kjell Lönnå i Lekande lätt. Tillbaks igen härifrån Sundsvall och Lekande lätt. Nya ord, nya förklaringar, nya gäster och vi ska ha trevligt en halvtimme. Ja, vi ska väl berätta om Amir som har en bra förklaring på indian. Så här låter det. Och så har den en kniv. Och så en bälte. Och så en kalsonger. Och så kalsonger. Ja, det tänker man inte på. Indianen har knivbälte och kalsonger. Ja, så är det. Jag hälsar välkommen Alicia Lundberg. Som alla har hört i radio med sin härliga timbre i rösten, inte sant? Ja, det får stå för dig och för de som tycker så. Jo, men jag har hört mig i radion, usch ja, 36 år. Ja. Men du har tröstat många på nätterna och givit många musikupplevelser på dagarna, eller hur? Ja, försökt. Alla vet också att du har varit förtjust och är förtjust i djur, och gorillor framförallt. Mm. Jag har ibland undrat, det är inte så svårt att skilja människor åt, men hur skiljer man djur åt och framförallt av samma sort? Jo, det är inte så svårt. Vi har ett tumavtryck, de har ett nosavtryck. Deras nosavtryck? Nos, ja, om du tar ett avtryck av deras nos här mellan näsborrarna och ögonen så finns det inte en gorilla som är lik den andra. Så du tittar alla efter näsor alltså? Ja, nej då. Inte riktigt. Men det är rätt lustigt när jag fick lära mig det. Det stämmer, det är så logiskt. Då lärde vi oss något nytt också här. Naturligt och bra. Alicia, du har tagit med dig en. Vem är din kompis? Min kompis är min äldsta dotter Lotta som sitter här. Lotta Rolin, välkommen! Går du i mammas fotspår? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det får min nästa syster stå för. Ja, vad jobbar du med då? Jag har jobbat som croupier med blackjack och roulette på krogar i 10 år. Just nu är jag hemma och tar hand om mina små barn. Du kan det här om kortspel och sådär. Ja, det är svårt att slå mig. Vad är din favorit? Är det poker eller? Nej, jag spelar helst bridge. Ja. Ett mycket trevligt spel. Ja, och mycket mer intelligent kanske. Ja, man måste skärpa sig. Där lurar man inte varandra, va? Jo, det gör man. Ni har bra motstånd. Det är nämligen bland annat Kent Finell. Som också är en välkänd röst i radion. Men en och annan gång också i televisionen. Ja, det händer ju som nu då. Ja, du är välkommen hit. Vi hör dig varje gång det är svensk topp, inte sant? Ja, det hoppas jag verkligen. Vilken är din svensk toppfavorit? Jag har fått den frågan många gånger och jag har ju bara ett svar fast det egentligen finns många. Men eftersom jag nu tillfrågades om detta, när Svensktoppen fyller 30 år så får jag hålla mig till den låten då. Och det är inte så dumt val egentligen, för det är Cornelis Vreeswijks En fattig trubadur. Ja, har dessutom bra innehåll. Ja, lite extra innehåll. Så. Precis. Ja. Värmlänning, det hörs lång väg, men vem har du tagit med dig? Det här är min producent för Svensktoppen, Lars Gurell. Välkommen! Som inte bara är producent utan också finns i eten och gör egna program. Det händer det, lördagsgodis bland annat. Ja. Två radioröster emot en radioröst. Det ska bli mycket intressant att se vad som kommer ut av dagens Lekande lätt när nu Jonas 5 år sätter igång och beskriver första ordet för Alicia eller Lotta. 15 poäng är värt. Vad är det han beskriver? De är blå. Mm. Och så en gång har jag ramlat från en. Ja, de är blå och så kan man ramla från en. Det är väl mycket bra beskrivning. Det tycker åtminstone publiken för de små delen. Ja, Lotta och Alicia. Den kan vara blå och så kan man ramla från den.
Blå. Någon sån där slags leksakshistoria kan det ju vara i en park. Det kan väl vara en cykel också. Ja, en cykel. Ja, det kan vara alla möjliga saker och det kan alltså inte vara någonting på marken då förstås eftersom man kan ramla från den, eller? Det behöver inte vara så högt fall. Nej. Om man säger så. Så vad ger vi för svar? Ja, det är en bra fråga. Vi tar en klätterställning. Ja, vi provar på en klätterställning. En klätterställning är fel, det hör ni på signalen. Filip, 6 år, beskriver samma ord för Kent och Lars och nu är det 10 poäng. Det brukar oftast finnas någon trappa eller stege där, där man ska klättra upp. Ja, ja då är det det. Kan det ibland vara blå. En rutschkana. En rutschkana, ni börjar närma er verkligen. Patrik, 6 år. Va? Samma ord. Alicia och Lotta, nu har ni chansen på 5 poäng. Och så hoppar man så här. Så hoppar man ner så här. Och då är det förstås ner i vattnet. En simbassäng. Nej, vänta, tyst med det. Vad heter en trampolin? Trampolin är det. Trampolin. Första 5 poängen till Alicia. När vi går på nästa ord. Kent och Lars är först på det. 15 poängs chans. Jesper är 6 år. Det är en grej med jättemycket knappar på. Som kan trycka på. Ja, det är ju många saker det förstås. Det kan vara mycket. Ska vi chansa på en fjärrkontroll, mobiltelefon? Ja. Mobiltelefon är inne nu, vet du, alla har det. Vi tar det då. Mobiltelefon. Ja. Mobiltelefon är inte rätt, men det är ju inte så lätt med den beskrivningen. Julia, 7 år, hjälper till lite mer. Alice eller Lotta, vad är det här? Alltså... Kan man lyfta ett lock? Både, och så kan man trampa på spakar där nere. Tänk efter nu. Man kan lyfta på ett lock. Man kan trampa på spakar där nere. Man trycker på massor med knappar. Och knappar, men det finns väl också andra saker. Det ser bra ut det där tycker jag, Alicia. Orgel. Orgel är det! Åh, vad man tänker. Ja, man tänker så det knakar. Hoppas det inte blir kortslutning. Nej, det går nog bra det här. Det låter bra. 15 poäng har ni. Kent och Lars är lite artiga och väntar med sina poäng. Ja, vi kommer väldigt snart. Tredje ordet. Är det Lotta eller Alicia har första chansen på Linneas beskrivning. 5 år är hon. Ja, de har... Det är bara sådana smala som är... De smala som har guld. Sen vet jag inte om det är sådana små guld. Silver här på de här småla. Ja, lite silver och små, lite guld, smala. Lite smalt. Jag lite. Kan ju säga till er där hemma, hur skulle ni beskriva det här? Det är mycket svårt, men jag tyckte att hennes kroppsspråk sa allt. Ja, det är smalt och det är lite guld och det är lite silver. Ja, vad kan det vara? Halsband. Det kan ju vara ett smycke av något slag, men det är det förmodligen inte. Sa du smycke eller? Ja, jag sa smycke. Ah, jag tror inte man uppfattar det som smycke. Smalt och guld och silver och lite sådär. Nej. Kan det vara en gaffel? En gaffel kan det inte vara som ni hör. Hon fortsätter Linnea och beskriver för Kent och Lars i 10-poängaren. Vad är det här? Det blir jättefint om man tar bort det. Ja, det blir... Och då vet jag inte om man behöver en tång. Ja, det blir jättefint om man tar bort det efter ett tag. Och då kanske man måste ha en tång. Det hjälpte ju väldigt. Oj. Lite silver och lite... Och lite guld. Tråd. Det är så smalt. Det blir fint om man tar bort det. Så blir det bättre än när man tar. Tänk, ja precis. Det är inte så ovanligt i barnasammanhang. Tänk att detta ska vara så hopplöst. Ja, men vi alla andra vet ju vad det är. Det är mycket lätt. Det verkar jag som fattar ingenting.
Gör du det? Nej, du lyckas sitta tyst som jag. Du. Vad säger du, Lars? Det kan vara någon tandställning eller något. Tandställning! Det skulle inte jag ha klarat av. Nej, det var långt ifrån det vi började tänka på. Hur kom du på det? Var det det från början du tänkte? Nej, det var... Begåvat, Lars. Ja. Det sa bara klick. Här kommer fjärde ordet. Kristoffer är 6 år och det är faktiskt Kent och Lars som har chansen igen på 15 poäng. Vad är det? Och så på ni en sorts värld som ingen annan bor i. Hon bor i en slags värld som ingen annan bor i. Kära någon var de intelligenta barnen. Spöken, häxor. Här rabblar upp en massa. Nu får vi bestämma oss för ett ord kanske också. Spöken. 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 Det är väl inte vad de skulle vilja bli kallade för. Vad kan det bli nu? Lisa 6 fortsätter att beskriva. Och så har hon en lång, fin klänning. Och så kanske hon har lång... Och så kanske hon har fina klackskor. Och så kanske hon har fina klackskor. Lång, fin klänning. Ja, visst. Och så bor hon i en värld som... Ingen annan. Ja, som ingen annan bor. Det är drottningen eller prinsessan. Och då vet... Publiken vill att det ska vara rätt. Vad tar vi? Ja, vi tar drottning Silvia. Nej, prinsessan Kristina. Ja, vi säger väl att det är rätt, tycker jag. Tycker inte vi. Det tycker inte ni. Vi är alldeles tysta. Vad säger domaren? Jo, de säger att det är rätt. Ja, alltså prinsessan. Hon kanske har varit prinsessa i sitt tidigare liv. Man vet aldrig. Alltså, prinsessa som bor i en annan värld. Ni kan ju få höra vad Elin, som bara är 4 år, tycker att en prinsessa äter för någonting. Hon äter frukost. Äter hon macka med kaviar och ägg och det. Och choklad. Och så äter hon och till och makaroner. Ja, nu vet ni vad en prinsessas meny är. Ja, ställningen, mina damer och herrar, är 25-10 till Alicias lag. All right. När vi nu går till en ny gren som heter ord för ord, det vill säga vi ska hitta synonymer. Och då är det faktiskt Kent eller Lars som ska först ut i den här hetluften. Vem av er är det? Det är Kent. Ni har bestämt att det är Kent. Ha. Du ska få pressas i 45 sekunder med ord som vi söker som börjar på bokstaven N som i Niklas. 45 sekunder från nu. Hemlandstrall. Nationalhymn. Jafet farsa. Förlåt? Jafet farsa. Pass. Himlaspel. Pass. Byxlös. Naken. Operationsbedövning. Narkos. Västgötaknalle. Nasare. Blomsterdricka. Nektar. Minnesorgie. Pass. Veckotidningsstory. Nobel. Klostergumma. Nunna. Insjöblomster. Pass. Ungdom. Pass. Befolkningsökning. Nativitet. Sybehörsnål. Sybehörshål ska det vara. Nål. Havsorientera. Nautiskt. Transparentlinne. Negligé. Negligé. Och slutligen blev det i alla fall 10 poäng. Vi har varit så inne på det här så vi hörde nästan inte att det tog slut. Men vi kan väl i alla fall säga att... vad var det du inte kunde? Nekro skulle vara... Alltså insjöblomster. Ungdom skulle vara naiv. Ja. Ja, men så där satt det. Och så är det dags för Alicia eller Lotta. Och då undrar vi vem. Ja, om hon viskar tillräckligt högt så kan jag säga.
45 sekunder från och med nu. Och nej, det är det inte. Jag ska berätta också att det är M som i Martin. Mamma. Ja, precis. Mamma. Lycka till. 45 sekunder från och med nu. Dalmas spis. Mas. Ung. Vårmånadspinne. Stopp, eller vad det pass. Heter. Pass. Sekunda soldat. Mening. Medig. Apelsin kines. Mandarin. Nötplugg. Pass. Maskulin sångare. Matador. Fyra mils kutning. Maraton. Basilförstorare. Mikroskop. Porslins kejsare. Min. Juvervätska. Mjölk. Kryddmosare. Martin. Bilisthotell. Vad heter det? Bilisthotell. Motell. Läppinstrument. Munspel. Ja, munspel. Och 9 poäng. Vad var det vi inte kunde? Vad var det, sa du? Vad var det vi inte kunde? Ja, ni kunde kanske inte... vad var det? Maskulinsångare skulle vara manskör. Nötplugg skulle vara mandelpotatis. Ja, mandel. Jag var med mandel. Matador. Och vårmånadspinne. Majstång. Nej, ja, ställningen är 34-20 när vi nu går till en ny avdelning, nämligen vi har gått ut på stan, frågat folk och bett dem beskriva kända personer. Och nu gäller det för er alla fyra att vara beredda. Svarar ni rätt får ni 15 poäng, svarar ni fel får motståndarlaget 5 poäng. Vem är det som beskrivs? Äldre, 60-årsåldern kanske. Lite gråsprängd. Mörkhårig, skägg, glasögon tror jag. Kunnig, välbalanserad. Han verkar väldigt säker i sin litteraturuppfattning. Duktig på att memorera texter. Debattör. Och lite tv-program och sådär. Jag vet vem han ska göra. Kent och Lars tryckte först, vem kan det vara? Sivert Öholm. Sivert Öholm är det inte, även om det kunde stämma en del saker. Plötsligt så får Alicia och Lotta 5 på en extra. Vi fortsätter och ni har chansen alla 4. Vem är det? Vet vi hans fru är, Margareta? Och han har en son. Bo Strömstedt är rätt, ja. Alicia och Lotta får ytterligare 15 poäng. När vi nu går vidare till nästa kända person. Vi undrar, vem är det här? Ja, hon är ljus, ser ganska bra ut. Rakt näsa. Lång, slank, 30-årsåldern då. Och så moderiktigt klipp i en kort frisyr av blond då. Hattar och snygga kläder. Följer det senaste modet. Hon är väl förvild för många kvinnor, ska jag tro. Ja, hon är ju ganska känd i hela världen. Ja, samma förnamn som Fantomens fru. Äktenskapliga problem. Kent och Lars tryckte och har därmed ett svar. Och då undrar jag, vad är det? Ja, då har vi hela Englands lilla Diana. Ja, det är rätt! Lady Diana. 15 poäng till Kent och Lars. Ja, om jag ser rätt nu så ska det vara 54 poäng till Alicias lag och 35 till Kents. Men ibland kan det vara lite marigt och och räkna. Vi har en underbar kille som strax ska börja skolan och han vet hur man ska räkna så småningom. Ja, ja, jag vet då. När jag ska börja, jag ska inte börja skolan när jag är 6. Sju år. Ja. Så är det, ja. Ja, allting blev helt korrekt. Vad härligt. Och så är han igång i skolan och vi är igång i vår lilla skola här. Vi kommer tillbaks till barn som ska beskriva ord för er. Alicia och Lotta är beredd. Mm. Jesper är 5 år och 15 poäng är det värt. Det är som man åker på sommaren. Det är någonting som man åker i på sommaren. Han är 5 år. Vad kan det vara? Det finns ju en hel del saker. Vad är det han gör här? Ja, hans rörelse kanske inte har så mycket med ordet att göra. Han var bara ivrig att berätta, tror jag. Ja, jag åker med det på sommaren. Vad brukar ni åka i när ni var 5 år?
Skrinda var min första tanke. Alltså, ja. Man åker, ja, men skrinda är ju å andra sidan någonting som inte är så inne just nu som det när är det visst. Ursäkta. Ja, då säger vi skrinda. Skrinda är inte rätt. Susanne är 6 år. Samma ord. Nu är det Kent och Lars. Och så måste det vara en trappa till nästan ungefär. Ja, det måste vara en trappa till den som man åker. Tänk nu på sommaren, 5 år, man någonting man åker i och det ska vara en trappa till den. Ja, nu är det på rutschkanan igen. Ja, det är rätt. Någon gång. Nu börjar det bli lite spännande här. 54 mot 45 när ytterligare ett ord står på spel. Kristoffer 6 år beskriver för Kent och Lars och det är 15 poängs chans. Man kanske fryser bort, kanske man tror, fast man inte gör det. Lite kryptiskt. Man kanske fryser bort, fast tror man, fast man kanske inte gör det. Det är väl hans känslor när det gäller det här ordet. Jaha, man fryser bort. Mm. Vad är det som gör att man fryser väldigt is och glass? Mm. Nej, jag låter ju väldigt dramatiskt. Glass. Glass är det förstås. Nej, vi pratade bara. Glass, ja, men nu är domaren, han klippte till där på en gång. Nu kommer Patrik 6 år och det är faktiskt en tittarfråga som många av er har sett under veckan som har gått. Och här kommer ni nu att få svaret, ni som har funderat hela veckan. Vad är det? Samma ord. Och så smäller dörren i staketet. Om man har sån staket såklart. Ja, Alicia och Lotta. Och så smäller dörren igen på staketet om man nu har det. Och så kan man frysa bort till synes. Det är väl en bra beskrivning av ordet. Vad händer när dörren smäller igen på staketet? Ta det om ni kan. Här gäller att tänka. Vi hade koll på tandställningen förut. Alltså. Ja, det hade vi faktiskt. Men vänta nu. Dun smäller igen på staketet. Och så kanske man fryser. Alltså. Ni vet inte. Vi provar med ett kylskåp. Kylskåp? Nej, det är inte. Ni där hemma vet ju svaret, men det vet inte de som gissar här. Så nu, ni som har funderat hela veckan, ni vet ju att ni hade rätt eller fel här. Lisa 6 år och förbättrar möjligheterna för Kent och Lars. Ska jag se. Så här, vänta. Ja, vad är det hon beskriver? Åker så här. Och dörren slår igen på staketet. Och det ser ut som hon gör. Vad Kent och Lars händer då? Vad är det? Sån har inte jag hemma. Tror jag. Jo, det har du nog rätt ofta. Speciellt i dessa höstliga tider. Ja, vindar... Vad sa du? Vindar, isiga vindar. Vindar är det! Och tänker ni efter så säger han att man kan frysa bort. Det är väl bra. Och sen dörren slår igen i staketet. Och så ser man ut på det där sättet. Träden är fantastiskt bra beskrivet. Det är bara vi som inte fattar någonting här. Vi ska se om ni fattar nästa ord. Det är Lotta och Alicia som ska undra över vad Susanne berättar om. Det kan vara runt. Och så har jag mycket strån på. Mycket. Och så... kan det ha ungefär som en båt och så 2 runda saker och en liten ungefär som en trekant. En mycket utförlig beskrivning. Det kan vara en trekant och en båt och runda saker och strå. Vass! Knappast vass! Sebastian 7 år, Kent och Lars, ni har chansen att gå förbi. Det är där man ser och pratar.
Det är där man ser och pratar. Runt strån, som en båt, runda saker och en trekant. Här har ni allting. Det är där man ser och pratar. Ja, just det. Det är där man ser och pratar. Det är just det vi ser. Runt och strån. Ja, precis. Och så är det någonting här i ansiktet. Alltså mun och alltså tungan. Ja, det är nästan så, ja. Du är ju där hela tiden, du pekar ju till och med. Ah, näs. Nej, det pratar man inte med det. Alltså, det, alltså tar vi. Va? Trekant. Ansikte måste jag. Ansikte! Alicia, trekanten är naturligtvis näsan. Och sen har vi munnen som är som en båt. Sista ordet. Det står 60 till Kents lag och 54 till Alicia. Vem som helst kan vinna. Andreas 6 år, Kent och Lars har 15 på en chans. Man kommer, det man åker från Sverige, man kommer dit på natten. Och så är det rosa röd himmel. Och så kör, man kan åka bil. Man åker, det är rakt. Och man svänger, man kör över bror, man måste ha pauser. Så måste man ha leksaker med sig. Alltså kan man ha leksaker med sig, man kör och man åker runt och rakt och man måste ha matsäck med sig. Vad pratar han om för ord? Ja, en helt enkelt en bilresa. En bilresa är inte alldeles korrekt därför att det är ett mål för en bilresa. Patrik 6 år, Alicia Lotta 10 poäng. Ett land som inte man pratar likadant som jag är nu. Ja, de pratar på ett konstigt sätt. Mm. Oh, det finns väl många och man kan åka bil dit. Ja, men det var någon bro också. Eller? Ja, han åkte väl över någon bro. Vi har ju broar i Sverige också, så det finns ju broar här. Som man åker över innan man kommer dit. Vad är det för land? Eftersom det är norr. Ja, det får man. Jag har ju sett mig utifrån. Ja, men jag tror att han pratar ett språk. Ja, ja, de pratar ett annat språk. Ja, och vad är det för språk tror ni? Ja, vi hugger till med. Ja, vi hugger till med rosa. Vad säger vi? Nej, Norge. Norge vet! Norge vet! Ja, visst. Och därmed blev det 64-60. Ja, bravo! Och ni ska få som pris alla fyra, för här är vi generösa. Uttrycket av ansikte, det är där man ser och pratar. Och det får ni också som har vunnit i tittartävlingen. Tack så mycket, vi syns om en vecka. Hej då! Det känns som att tanken stiger upp från tån upp till hjärnan.